Hej och välkomna allihopa till lucka nummer 8! Så vi tar och kikar vad som finns där. Jajamensan allesammans! 5% i Robens paket. Fy fan, onsdagspaketet. Nu jävlar. Vad ska man göra, Robin? Berätta. Ja, det är så jävla oklart. Exakt. 5% i mitt paket. Vilka turné som ingår där kommer ni kunna se ikväll på streamen. Men ni ska gissa vilken plats den klonkmaskin kommer på i turneringen After Work. Skriv alltså numret som motsvarar den placeringen tror jag det hamnar på i kommentarsfältet på Facebook eller i Discord-kanalen julkalendern. Så jag förväntar mig att se många ettor kommenterade. Sen kommer den som är närmast helt enkelt vinna. Är det flera som är nära? Ja, så får ni antingen dela med varann i denna juletid eller så lottas den vinnare. Nej, det kommer lottas en vinnare. Sen får ni göra vad fan ni vill. Deadline är 18.00. Och nu kör vi! Ja.